Och så tänkte jag, då får ju typ alla ni, alltså ni som har det, ni kommer med folk, alltså. Vi måste prata om det, för jag var inte rädd för det. Ni kommer med mamma, pappa, han är ibland inte där. Men alltså liksom, ni kommer. Ja men liksom, ni kommer med farmor, ni kommer med liksom farmors farmor. Och de här jävla barn, är det alla era barn? Det är omöjligt. Det är det, ingenting ordet, jag gillar inte så roligt, ingenting omöjligt. Men det är liksom, du, kurden, där slickar man fitta. För det gör man i Somalia. Kanske inte i EU, utan kanske gör det i, jag vet inte, i Somalialand kanske. Ja, kanske. Och mina fördomar, så sa jag att du var som, att dina föräldrar var från Somalia. Och han bara, ja! Ja, det var då! Alltså, i något mina föräldrar, underbara. Men alltså, jag tror du först var Abidas. Men var från Somalia är jag. För det är det, för jag, varför jag trodde att du var det? För att du såg ut som ett år. Ja men, det är skitsvårt. Det är inte vad du ser, inte skillnad med mig och han säkert. Nej. Och tittar på honom såhär. Inte här. Men du vet, när vi kollar på porr, då kollar vi på väldigt konstiga saker. Eller hur som vanligen? Det är mycket konstiga saker som din flickvän inte vet om dig, hur? Vet hon om att du är med tre undervackra kvinnor? Ja, men vet du vad? Var du? För du gick ju bort dock när hon ringde. Tack och jättebra. Det var ju lite intressant att bara, nej, men är det mina kompisar? Jag bara, jag svär. Båda grejerna, jag svär. Inga kommentarer. Nej, inga kommentarer. Jag har varit hela tiden, jag vet inte vad jag ska. Tycker du att han ska tala om för henne, hans flicka, att han har varit med två kurder och en kinesiska? Man behöver inte göra det. Man bör inte göra det. Du har ju varit otrogen.